ÖFK TV som sammanfattar den 9:e omgången i Allsvenskan i fotboll. Vi ska ju spela 30 omgångar, men vi spelar bara 12 omgångar före sommaruppehållet. Det är ju så här att vi spelar den 1 juni hemma här på Jämtkraft Arena. Och sen har vi uppehåll i nästan 4 veckor när vi drar igång i slutet på juni igen med resterande 18 omgångar i Allsvenskan. Ja, vi tittar då på resultaten ifrån den 9:e omgången, en omgång som vi ÖFK i alla fall helst vill glömma. För vi förlorade ju mot Hammarby med 4-0, Helsingborg AIK 1-3, Elfsborg Eskilstuna 1-0, Falkenberg Djurgården 0-3, Häcken Kalmar 1-0, Sirius Sundsvall 1-0, Örebro Norrköping 1-2 och Göteborg Malmö 0-0. Och tittar vi då på den tabell, ni ser den här, som då toppas utav Malmö FF med 18 poäng för Göteborg, Häcken, Hammarby, AIK och Djurgården. Därefter på 7:e plats Elfsborg och ÖFK 8 med sina 13 poäng. Men ni ser det väldigt jämnt i tabellen. I botten då kan vi väl säga att GIF Sundsvall, Örebro och Helsingborg med 8 poäng och Eskilstuna Falkenberg med 5 poäng vardera. Tittar ni då på skytteligan efter 9 omgångar i Allsvenskan så ser ni det att Linus Hallenius toppar skytteligan med sina 6 mål. Marcus Rosenberg 6 mål även han och dessutom en assist. Och Tarik Elenussi från AIK med 6 mål även han. 3 spelare på 6 mål var alltså. Jordan Larsson, IFK Norrköping med 5 mål. Mohamed Boya Turay, Djurgården med 5 mål. Tankovic, Hammarby med 5 mål och 3 assist. Och sen Benjamin Nygren, det där unga löftet ifrån IFK Göteborg med 4 mål och 4 assist. Vad ska det bli av den killen? Det blev ju en tung afton för ÖFK mot Hammarby i helgen här. Och tittar vi då på noterbart i ÖFKs lag då. Vi har ju skytteligan då förstås med Dino Islamovic med sina 3 mål. Isherwood med 2 mål. Och tittar vi då så är det ju så här att Thomas Isherwood är avstängd i matchen mot Örebro. Han har ju fått 3 gula kort och därmed avstängd. Sen har vi faktiskt 4 spelare på 2 gula kort. Det är Dino, det är Weimans, det är Sonko Sundberg och Revan Amin. Alla de spelarna alltså på 2 varningar vardera. Men det är bara Thomas Isherwood som är avstängd i matchen mot Örebro på måndag. Och gå in och titta lite grann på hemsidan så ser ni nyheter som dyker upp där. Och dessutom så varför inte gå in och boka bord på restaurang Hörnsparken. Ni ser hur ni gör här längst ner i bildkanten för att njuta utav festen, fotbollsfesten som vi bjuds på måndag kväll. Örebro kommer på besök alltså på Jämtkraft Arena. Det var allt vad vi hade att bjuda på just nu alltså. Nu har vi sammanfattat den 9:e omgången. Nu går vi in i den 10:e omgången. En oviss omgång, men det är som sagt va, det är en lång allsvenska. Det är 30 omgångar som vi ska spela. Nu är vi inne i omgång 10. Ha det bra så hörs vi. Hej då!